kossan har bara käkat, nej den har käkat klågräs. Ja, exakt. Det här var de saftigaste början jag käkat. Ah, hallå, hallå, hallå gott folk. Alltså det är ju typ sommar nu, man vågar inte säga det. Det vart typ mellan 22-25 grader här i Stockholm i alla fall, typ 3 veckor rad nu. Jag tror inte det har regnat en enda gång. Så det är helt sjukt. Och vad gör man när, när det är fint väder? Jo, man grillar. Och nu vill inte jag säga att det finns någon grillväder. Absolut inte, tvärtom. Det är nästan att man vill grilla mer på vintern. Men jag är jävligt sugen på att grilla då. Ute hos Pärnan, ute på ön. Och jag letar efter en gasoltub här. Här inne har vi tyvärr ingen gasoltub. Den här bilen, by the way, den var det jävligt många som ville köpa och jag svarade jättemånga av er. Sen så glömde jag bort det. Den är fortfarande till salu, eller vad säger vi till honom? Det är den. Det är den. Vi ska bara tvätta upp den lite. Alltså, den är hur bra som helst, men det är... Ja. Vi tvättade in i alla fall. Det är den. Nu är det bara massa pollen och skit på den. Vi skulle ha sjösat båten, var tanken, typ i den här videon. Men vi har punka på... jag vet inte om du går fram där, kanske du ser. Mm. Hur fan har det där hänt? Alltså annars, helt ärligt nu, jag är jävligt sugen på att köpa en båt. Tycker du borde göra det? Ja, jag tycker det. Alltså en stor båt. Ja, typ en Bayliner. Ja, men någon, alltså... Sea-Ray. Exakt, en båt som man kan gå in i och typ sova i, alltså... Man kan, inte kanske optimalt och så, men du kan sova ifall du måste. Ja, men exakt. Det ska ändå vara lite toa, kök och sådär. Alltså ingen, nu snackar inte jag en... Vi kollar ju häromdagen nu. Ja. Det är en jävligt schysst. Det finns lite schyssta, men sen är alltid frågan så här, okej, men vadå? Kommer det vara en fin sommar, bra väder? Hur mycket är man hemma i Stockholm i sommar? Jag vet att jag ska till typ Gotland några dagar, jag ska till Smögen, vi ska ner till Skåne. Alltså, jag funderar på en Norrland trip. Okej, då har vi liksom typ 4 veckor bort där, det är en månad. Så jag vet inte. Jag sitter och överväger lite om det är värt eller inte, men det har varit jävligt kul med en båt. Välkommen hit, bara då hej till en ny video. Jag sa aldrig välkommen. Måste man säga det nu för tiden? Kanske, vi säger det i alla fall. Ni får gärna tumma upp videon om ni vill ha fler sådana här sommarvloggar, lökvloggar. Jag vet att ni har skrivit efter det och här är vi, här är vi. Och sen kan man ju subscriba på kanalen om man är ny. Och det som inte kan engelska betyder prenumerera. Har vi en gasoltub här eller? Skämtar du? Alltså det är nog, det är lite kvar i den. Räcker det till några? Det här räcker. Det funkar. Mm. Lite skvätt. Alltså det här är ju main uppdraget då, vi ska grilla. Här är grillspottet, här står vi alltid. Bra. Och fy helvete. Alltså det var ju någon vinter, det var en råtta som bodde i den här grillen. Ja, helt enkelt. Sen när jag öppnade upp så hade den dött. Men så då fick man ju köra alla möjliga typer av medel för att rena den här. Alltså jag minns att jag köpte den här. Det finns en YouTube-video på det. Alltså kolla hur den ser ut nu. Nej, det ser ju inte jättetrevligt ut alltså. Jag vet. Det här kommer vi få fixa, jag menar, alltså nej. Alltså det är liksom, här står man 7 år senare och har fortfarande inte fått spons av Weber. Och du vet, jag har mejlat och jag har skrivit, jag har ringt. Du vet, folk, alltså tittarna här, följarna, vissa har ju hjälpt till liksom också. Nej, ingenting. Jag har inte ens fått en grill. Eller alltså, så här, ja det är ganska mycket begärt kanske, men inte ens ett verktyg. Vi drar bara upp värmen och kör, vi dadar. Ja. Vart har vi den här skrapan? Vi drar bara upp värmen, det dödar alltså de här jävla bröderna. Så det är, de har sina konstiga lösningar. Kan väl göra rent den på riktigt eller? Vad är det? Ja, nej. Tack, skit. Det man då gör nu här, det är att man vill koppla på den här P5-an. Det har man gjort tidigare va? Close på den, så bra. Nej, vet du, vi borde typ öppna upp den. Så, kom det lite... När jag startar den här grillen sist. Jag vet inte, men... Blir det en 3-2-1 fireball som vanligt eller? Jag måste sätta brännarna på... Det var här jag brände... Vänta. Just det. Mina ögonbryn av. 3-2-1 fireball! Där ja. Fast det är bara den som funkar. Oh där, oh shit. Jävla stack till här också samtidigt. Vi stänger locket här. Låter den bli alltså riktigt, ja, riktigt jävla varm här. Sen så är det good to go. All right, nu är det dags att snacka lite allvar här med er. Så jag tänker att jag slår mig ner här och välkomna er helt enkelt. Sommaren har precis anlänt, det har varit fint väder i jag vet inte hur många veckor som helst nu här. Och förhoppningsvis kommande tid också. Jag har väldigt, väldigt mycket roligt planerat framför mig här under sommaren. Men det man glömmer bort här är att mycket saker och ting kostar ju pengar här i världen. Och ibland sticker det iväg lite väl mycket kanske, vad vet jag. Mycket beror ju såklart på att saker och ting är väldigt dyrt idag om man jämför med hur det var bara för några år sedan.
Men sen har vi även de här räntorna som tillkommer ibland, som kan vara väldigt, väldigt höga. Och ja, jag drabbas faktiskt av de här också, med tanke på boräntan och så vidare. Jag köpte en lägenhet för ett år sedan och räntorna har ju inte gått ner, de har gått upp. Jag personligen köper ju väldigt sällan saker och ting på avbetalning och kredit och så vidare. Men jag vet att det finns folk som ser och hör det här, som gör det väldigt ofta. Och det kan vara att man ska boka en resa, hotellnatt, en hyrbil, köpa en ny tv. Och istället för att betala summan direkt så trycker man i, ja men köp nu, betala sen, eller ta det på avbetalning, betala månadsvis och så vidare. Och många trycker ju OK och går vidare, och så tänker man inte på det finstila som står där. Och de här räntorna, de kan vara väldigt höga ibland, till och med gå upp till 20%. Och det är väldigt, väldigt högt. Så sitter du på delbetalningar eller kreditskulder, så har jag ett tips här som eventuellt kan ge dig bättre villkor och kanske till och med sänka din ränta. Och det är nämligen Anyfin, som den här videon är i samarbete med. Låt mig förklara. Börja med att ladda ner appen Anyfin, den finns länkad i beskrivningen här under videon. Om du vill scanna QR-koden så funkar det också. Det är bara upp med mobilkameran så kommer du direkt till, ja, apparna helt enkelt, så laddar du ner den där. När du har laddat ner appen så loggar du in och trycker på ansök nu. Nu kommer du få upp en lista på olika kreditgivare. Här väljer du din kreditgivare, fyller i dina kontaktuppgifter och trycker på gå vidare. Här kan du skriva in en kampanjkod, och här har jag en kod som är Sampe. Och den här koden ger dig en räntefri månad, vilket är väldigt bra. Om nu Anyfin kan hjälpa dig och ge dig bättre villkor och sänka din ränta, så kommer du att få ett erbjudande av dem. Och här kan du i lugn och ro, ja men känna efter om du vill tacka ja eller nej till det erbjudandet. Du kan även se skillnaden på hur mycket pengar du kommer spara om du väljer att tacka ja till erbjudandet. Men bara för att du skickar in en ansökan så betyder det inte att du har sagt ja till erbjudandet. Vi säger nu att Anyfin kan hjälpa dig att få bättre villkor och dra ner din ränta så den blir lägre. Då tackar du ja till erbjudandet, och det som händer här, det är då att Anyfin tar över hela din befintliga skuld. Och istället för att du ska betala till din gamla kreditgivare, så betalar du allt direkt istället hos Anyfin. Fast med bättre villkor och lägre ränta. För att klargöra, appen kostar inga pengar. Det kostar inte några pengar heller att ansöka och kolla om Anyfin kan hjälpa dig. Så sitter du på en skuld eller delbetalning, tveka inte att ladda ner appen. Det finns en QR-kod som vi kan scanna här, så kommer du direkt till appen. Annars finns en länkad i beskrivningen också. Stort tack för mig, stort tack till Anyfin. Nu rör vi oss vidare. Det är två. Okej, behöver lite redskap här. Vi kan ju börja med att skölja av lite grönsaker här då. Och varför ska man skölja av dem sådana? Ja, men de sprutar ju sådana här gift och skit på dem här, så att de ska klara sig längre. Sägs det. Jag vet inte om det är lite matrix-tänk. Jag har ingen aning. Är det? Vad kallar du det? Matrix? Jag menar Matrix. Ja. Vad är det med det då? Ja, det är Matrix alltså. Nej, det är... Det är real. Det känns bara bra att skölja dem. Det känns som att du... De här var inte så goda. Nej, jag kan inte. Jag har ju min King Kong i munnen. Ja. Nej, men så här. Man sköljer dem, så det känns som att det är du som har sått och plockat dem. Så det är så här, du vet. Ja. Det är lite matrix så att du ska känna att du är bra. Att det är jag som är uppe. Exakt. Svamparna, vi kan väl skölja dem också bara för att det känns bra. Är det flugsamt? Det är flugsamt. Och att man blir sjukare. Jag ska testa idag. Det här är ett experiment. Ska du luta huvudet mot skåpet? Det är ett socialt experiment. T-rex eller garlic? T-rex, va? Ja. Vänta, vi gör ett dofttest. Först ställs kvar på kött. Det är fan sant. Det kanske blir garlic. Vet du vad? Vi gör burak. Ja? Nej, vi kör garlic. Ni två bröder alltså. Jävla nollåttan. Hej! Hej! Du kanske vill ha en del smörstekt. Alltså, smör är ju gott, men det är... Du kan berätta vad du har gjort. Nej. Kameran får inte reda på det här. Jag har bingeat lite. Jag känner det. Jag är också bref, men det vet ju kanske hälften av er nu. Ja, idag blir det straff. Det blir 20 000 steg och en helvetes massa kardik på gymmet. Det får man ta. Jag har jättebra lifehack för att kyla dryck snabbt. Ska vi göra det för kamerans skull? Ja. Okej, ta den där. Ta två. Ta två, för jag också. Nu är chatten, tänkte jag säga, men ja men ska okej. Visa. Vänta! Det tar tid att kyla ner läsk. Så det vi gör då är att vi tar lite papper. Det har säkert folk sett innan och det är ju skitkul för er. Men för er som inte har sett det så är jag liksom burst out här. Lite vatten och så bara sköljer det så här lugnt och fint. Vad är det ni gör? Så det blir riktigt så här blött. Är majsen? Nej, vi kylar läsk. Så det ska vara lite så här blött. Ta den här. Bam bam. Frys eller? Ja. Vi ställer den där. Det där kommer göra att det kyls mycket, mycket snabbare. Alltså
Nu ligger gasolen på slut sånt. Jag måste köra nu. Okej, nu kör vi garlicpulver. Jag tycker att vi passar på en hel del där. Nu vill de här ha mat. Ni kommer inte få någon mat. Jag tar bort dem från grillen alltså. Jag kan få en lite majs här. Kolla på det. Tål de det? Tål på det. Ja men det gör de. Kolla nu, tokiga de kommer bli. 3, 2, 1. Nej! Nej men, ni älskade majs back in the days. Du då? De blir bortskämda. Nej men, vill du ha min pinne? Den är... Okej. Okay. Ja, nu. Du gillar majs. Ja, någon. Nej, hon spottade ut det. Nej. Oförskämd. Här förstörde jag en majskolv. Du vill ha majs. Nu käkar jag inte annat. Nu kommer de andra här. Så kan vi blanda runt lite så här. Lite Per Moberg. Kör varannan med tomat också. Alltså en hel sån här. Bara så. Ja, gör det. Det kommer se helt sjukt ut. Kör vi lite tomater. Okej, men jag lägger på dem här då. Ja. Men det är så här vi kommer göra. Vi är på en diet här. Idag är det onsdag, as we speak. I övermorgon, vilket är fredag. Då är jag klar med min def, Adrian är med. Vi har kört i 10 veckor, alltså brother. Absolut, vi var i Prag eller han var i Skottland. Och man käkade liksom kalorier där, drack bärs och så vidare. Och sen gjorde jag en video med Benjamin. Där vi käkade hamburgare för typ en månad sedan, var en och en halv. Eller mer nästan, 2 månader sedan. Men utöver det, fy fan vad vi har hållit den här dieten bra. Det är helt sjukt, jag är fan stolt. Jag är fan stolt över mig själv, vad jag gjort liksom. Den videon finns inte ute än på YouTube. Men den kommer... komma typ efter den här tror jag. Så där kan ni se Death Revealen om ni vill se det. Annars så finns det förmodligen en video på Instagram nu också. Som nog redan ligger ute. Kolla här vad vi har för trevligheter. Jag ska ha ett köttspett här nu. This is mine. Gör det med också. Ja, om du ber lite snällt så kanske jag kan överväga det. Samuel, vill du snälla göra ett spett med också? Vet du vad? När du frågar så där så kan jag inte låta bli och... Alltså jag måste ju göra det, förstår du va? Du uppskattas, det gör det. Till och med. Men det låter lite här nu. Ja. Man kan aldrig få för mycket krydda. Alltså det är så mycket, det här är protein liksom. And we like protein. Ska inte det åt här? Vi har typ ingen gasol alls kvar. Så det är, vi jobbar lite mot klockan liksom. När den lägger av, ja, då lägger den av. Och då är det bara på. Stekan, då är det på med teflonstekpannan och gå in i huset liksom. Och det vill man inte göra när det är, ja men UV5 och 24 grades liksom. Kolla på den här motherfuckern. Stabil alltså. Kolla här. Nu ligger det fint här. Nu stänger jag butiken här. Ses vi när det är klart. Jag tror vi bör närma oss någonting här. Jag har lagt på några spettar som är klara. Lite majskolvar. Nu ligger det kvar lite spett där som kommer snart liksom. Så vi går hit. Vad tror du om det här? Jag hoppas det är gott. Mm. Det kan ju bli ganska torrt, men... Jag litar på din matlagningsförmåga, sa han. Löken ser ju banger ut, men vi börjar med köttet. Mm. Alltså 110 kal på det här köttet, det är så här grytbitar, per 100 g. Ja, det känner man. Mm. Inte mycket fett. Jag ska testa en sån här majskolv. Säger man kolv eller korv? Jag vet inte. Kolv. Kolv tror jag, men det här var jävligt gott. Mm. Fan, det var ändå lite smak på champignon. Mm. Du, de här var fan djuriga. Ja. Ja, men vad fan. Mm. Nu mår vi. Alltså kan inte ni kommentera någonting som jag borde göra nu när defen är över ur matväg. Alltså skriv inte hamburgare typ. Skriv något annat typ. Jag vet inte, det kan vara en fan enorm jävla pizza eller jag vet inte någonting. Har du, har ni någonting att tipsa? Alltså Domino's. Jag... Mm. Men En fan fyrtrasha. Jag har ju så här typ riggat om mitt Insta-feed. Så här for you, så att jag får ju upp massa så här restauranger i Stockholm. Och det är allt från, ja men du vet, macka och så här speciella pizzarätter och sånt. Jag vet, ingen pizza, men det är inte pizza, du fattar liksom. Mm. Jag vill testa lite restauranger i sommar. Mm. Lite så här. Ja men. Som man får upp. Det ska vi göra. Mm. Men det här var jävligt jävligt. Mm. Local, high protein, gott som fan. Mm. Nice vibe att stå i solen och grilla lite på vevan. Det är jävligt jävligt. Ja men hej, vi ska åka och hämta en säng till dig då. Ja, exakt. Eller en madrass rättare sagt. Ja, något mitt däremellan. Adrian flyttade hit och han har ju sovit på en madrass i... Det är en månad nu. Ja, det är en månad. Ja. Alltså det är helt sjukt. Men du beställde en madrass nu för några dagar sedan som har kommit. Mm. Så vi ska hämta. Så det är väl det som är planen. Det är ju en svettvåg liksom idag. Det är allt möjligt att ske. Se tillbaka till Volvon här nu. Om någon är genuint intresserad, skriv till mig på Instagram. Hur mycket ska du ha fram? 60. Ska jag på den.
Skriv bara om ni är seriösa och sådär. Jag vet förut när jag har lagt upp grejer jag vill sälja och så vidare. Det är många som vill, låter fel att säga det. Men kan man komma och kolla på det? Kan vi ses? Och sen så, vissa har ju varit så här liksom. När de väl kommer så vill de ju bara typ träffa mig liksom. Och ta en bild. Alltså nej, jag är seriös liksom. Och det känns ju, och då har man liksom suttit och bokat upp en tid och väntat för att någon ska komma och tror ska köpa en grej, men så visar sig att de inte alls är intresserade av varan, de vill bara ta en bild med mig typ. Och det är så här, det är skitkul att folk vill ta en bild, men vill ni köpa bilen, skriv det. Vill ni ta en bild, då behöver ni inte skriva om ni fattar, jag tror ni fattar. Eller jag kan skriva spec och miltal och allt möjligt i DM på Instagram om ni undrar lite mer info om den. Men den går väldigt, väldigt fint och är extremt snål i bränsle. Den drar, alltså det känns som att den åker på luft, verkligen, en diesel. Nu drar vi. Tjena Kasper, hur är ni? Tjena, vad är det tro? Tjena. Du vet ju, jag berättar om att jag alltid blir sjuk efter vi gör videos. Ja. Vet du vad jag fick den här gången? Nej. Ögoninflammation. Vad sa du? Ögoninflammation. Okej, men det tror jag inte kommer från Skottland. Jag fick det sen jag kom hem från Skottland. Det där får du ju av mycket blåst, liksom, vind. Och sen att det kommer in och jox i ögat. Jag har fått det där typ 2-3 gånger. Ja, det kan vara det, men jag har fått ögondroppar. Ja, jävlar du, det där är ju riktigt smaskigt. Jag får ju gratulera. Ja, men jag tackar. Det är mina ögon, de är så knallröda så folk frågar vilka jag röker på om dagen. Ja. All right. Där har vi den. Det är en madrass alltså. Ja, exakt. Så det är ju en jävligt bra madrass. Jag fick ju en King Kong deal på den här också. Typ nästan, hur fan jag fick 60% rabatt på den. Det enda som är jobbigt nu är att den ska ju tydligen svälla, sa han. Ja, det tar några dagar till. 5 dagar? Jag har inte 5 dagar vänta. Man är king, jag har sovit på en soffa i en månad alltså. Ja, det är helt sjukt. Löser X90 det här? Nej, men det gör det. Det här är anledningen till varför jag köpte den här bilen. Utrymme. Jag vill lämna om madrassen hos Adrian. Satt den bra eller? Den satt helt perfekt, ja. Alltså det är nästan för bra för att vara sant. Men det är det, när man köper grejer då blir det ju så här istället. Då får man ju massa kartonger. Och jag får erkänna att jag hade ju mycket av mitt egna skräp förutom den andra. Så att jag passar ju på nu när Samuel ändå har bilen här och man själv inte har en bil. Nu åker vi och slänger av skit. Vi är tillbaka, efter att ha slängt lite skräp. Ja, de dog och slängde lite skräp. Och sen så hämtade vi hans säng eller madrass då, som drog till kontoret. Jag har ju beställt en häll som man har, alltså ni vet vad en häll är kanske. Som man steg på några grejer på. Och det var sån jävla strul med leveransen. Och jag vet inte om det är mitt fel eller om det är Brings fel. Skitsamma då. Den skulle ha kommit ikväll, så vi satt och väntade mellan typ 19.00 och 22.00. Och sen får jag reda på att nej, den kommer inte med lastbilen, så den kommer inte idag. Och bara för att förtydliga här nu är att jag väntar på den här leveransen typ 5 gånger. Men det har blivit att de har kommit dit, jag har inte varit där. Och det har blivit avbrutet och grejer, så skitsamma. Vet du vad? Nu ska vi inviga jacuzzin. Nu jäklar, inte igår. Jag tror inte jag badade vid någonting förra året. Tror inte det. Jag tror inte vi badade en enda gång. Nu ska värdena vara bra i den. 33,5 grad alltså. Man kan ju jobba med lite varmare grader faktiskt. Det är dumt att klaga, kingen. Klassiker, vi ska ha snus, telefon, en liten läsk. Redo. Jag kikar så att det här... Pluret funkar då. Okej, men det här är nu. Det här är nice. Ja då. Eller alltså, ja. Är det godkänt? Jo, men det här funkar. Ja, ja. Lite färger. Vad vill du ha? Nej, men jag vet inte. Vill ha Minecraft? Minecraft? Ja, grönt. Men det bränns ju. Shoutout till Notch. Ja. Nu när vi sitter här i jacuzzin en onsdag kväll som denna och avnjuter en läskar och så vidare. Så vill jag ändå bara säga några visa ord här. Ska jag bara ta en liten prilla här, en snabbis. Ska du ha en? Jag kan gärna ta en prilla. Ja. Once upon a time, I was born. Back in the 2000s. 17 mars, året. Året var 2000. Klockslaget, 07:39. Föddes på BB där någonstans. Jag insåg ganska snabbt att jag vill mer. En algebra. Nu kanske ni tänker, vad fan snackar han om här nu? Mina minnen från skolan är ju matematiken. Matematiken var ingenting för mig. Just algebra, det fastnade väldigt, väldigt mycket här på ett negativt sätt. Okej, men hur ska jag ta mig ur det här då? Jag började gymma. Jag började träna lite biceps. Jag gick över till triceps, körde lite kagge. Bänkpressen kom ganska sent faktiskt. Och då, det fick mig på andra tankar. Och där började man liksom se resultat. Bygga muskler, konturer och någon typ av skulptur.
bodybuilding kom in i bilden. Man skaffade förebilder, Jeff Seid, Arnold Schwarzenegger och alla där. Och nu, några år senare, ganska många år senare, jag är 24 år gammal, året är 2024. Det är den 29 maj idag om inte jag är helt ute och cyklar på enhjulingen. Men vi har gjort en diet, vi har gått ner nästan 10 kilo. Nästa video, då kommer du få se resultatet. Det kommer bli jävligt nice, tror jag. Och här sitter vi 2 dagar innan nu. Inte mycket kalorier i kaggen, inte mycket kolhydrater. Och avnjuter 33,5 grad i en jacuzzi. Det är inte mycket man ska klaga på. Och sommaren är på ingång. Vi har haft tre amazing veckor framför, eller bakom oss då. Sol och värme, som jag sa innan. Nu har jag ordbasat bajsat ganska mycket, eller hur? Det har varit en del ordbajseria. Vad är min the last quote till det hela? When nobody believes in you, tell them fuck off. Nej, det var dåligt. Säg någonting, vad ska jag säga? Pain is progress, and progress is success. Ja, just det. Pain is progress, and progress is king. Hej. Ja, men är vi live här nu, eller? Okej, vi är live. Ja, men här står vi på en SL-båt faktiskt. Vi är på väg till Gröna Lund. Vi har inte varit där på flera år. Jag har inte varit i alla fall. Och idag, Alex, ja. Vad ska vi göra idag? Femkamp är planen, va? Eller? Jag tror det. Ja, hur mycket choklad ska vi vinna? Otroligt mycket. Och hur mycket basketboll ska vi vinna? Nej. Man kan inte vinna en basketboll, sa han. Jo, det kan man visst göra. Nej. In på kasinot nu. Vi är på Gröna nu. Och så här, målet här idag är att vinna mycket grejer. Alltså vi är här för att gambla. Vi vill ha chokladen, vi vill ha basketbollen. Kolla de här framme här. De här grejerna vill vi ha. Vi vill ha allt det där. Sen får det kosta vad det kostar. Sen ska vi också köra en femkamp som jag ser fram emot som fan. Men det tar vi lite senare. Läget? Det är bra. Kul att se dig. Lever ni eller? Bra. Lever ni? Vi lever. Ska ni åka eller? Nej, vi ska köra femkamp och vinna kropp. Svär! Ingen bärs idag eller? Nej. De här femkampsbiljetterna, vi samtar på dem där. Finns det någon där inne? Eller är det bara där? Okej, betalar vi det sen då. Ja, det var så jävla kvar där inne. Du kan inte bara dra upp Jag kan det. Nej. Jag svär kan du. Nej, det är lugnt. Kom. Yes. Musse kommer att rädda dagen. Ja, på Nanka. Någonting händer. Ring mig. Ja, vi ringer dem och sen. Ja, då har vi det. Jag lägger ner dem här så länge. Tar vi det sen. Vi vill inte börja med det här, va? I bästa väska. Lägg ner dem. Det här är mitt favoritspel för mig på Gröna Lund. Det är ju att vinna de här basketbollarna. Fan, taket är inte så jävla lågt. Säg det nu. Sen du kastar. Ja, men fram då, kör då. Ska vi köra? Kör en gång. Alltså, vi vinner en boll nu. Vi kommer inte bara domna den, alltså. Då ger vi bort den. Då blir det en contribution till folket. Tack så mycket. That's a close one. Taket är högt. Det är så nära. Attans rabarber. Ja. Vi kommer tillbaka. Nu på väg till Marabou-hjulet. Det här är hjulet vi vill vinna. Vi vill ha den här chokladen. Marabou gillar vi och det är gott. Nu kör vi. Det är high ticket. Yes, det är high ticket. Let's go. Att vår kompis Dats jobbade ju faktiskt i ett sånt här hjul en gång, fast på Liseberg. Ja. Så det är ju lite respekt till Dats. Han har ju berättat till oss hur man vinner på de här hjulen. Och jag tror det var att man skulle köpa upp alla brickor. Jag har aldrig tänkt på det. Nej. Han är så jävla smart. Ja, han är fan smart. För det är hellre att göra det än att köpa en bricka flera gånger. Jag kollar här nu, jag kommer ta en bricka och vinna. Jag har nog lagt 1 miljon kronor på det här jävla hjulet och aldrig vunnit ett klart. Okej, jag vill trycka. Ja, jag kan göra det. Så. Är det röda? Ja. Så där då. Jo! Limpans lock i lappen. Den där var jävligt bra. Snyggt. Då vann vi en enkel Marabou-klåkaka där. Ja, men det där gillar vi. Bra. Det gillar vi. 3-2-1. Kom igen nu, ni! Okej, vad händer här då? Vinner vi eller? Jag hoppas det. Vi får se. Nej. Ja, men vi kör en till då. 4, 5, 6, 7, 8 och 9. Okej, så det är low ticket. Low ticket. Ja, vi kör low ticket. Det är bara att trycka. Det är bara att trycka. Röda knappen där. Vi är live. Håll det live. Okej. Då har vi. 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 Då har vi.
jag säger det, mitt ticket. Det där var känslan. Det här är kasino för kids. Alltså, det här är enda skillnaden här är att man gamblar om godis istället för pengar. Precis. Och det är... Ja, det är lite pay to win, men vad fan, det är väl okej. Okay. Ja. 200 spänn för 2 kilo dime. Det är schysst. Där kan de inte boykotta. Mår vi bra? Alltså den här skärmen har ju buggat, här ska man egentligen betala för ett skåp, men vi kommer in på YouTube här nu istället. Yes! Hey! Vad ska vi köra då? Ska vi köra midsommarvideon? Ja, Valborg, förlåt. Då dör vi denna gång här då. Pengar till kungen. Ja, nu är det lite reklam här, exakt. Det är det, ads, man tjänar ju pengar på det. Ja, du får ju tänka på att det här kostar ju liksom mina choklad och grejer. Ah, här har vi den, snyggt! Om den får stå igång då. Så kollar vi om en stund igen. Folk kommer se mig och bara, det här fyllt från skärmen på skärmen. Jag är så full. Jag mådde bra, okej? Ja, ja. Och de har Twix också. Och så. Och den ser stor. Du tänker på den bara. Du bara körde. Det var ingen förvåning. Det var ingen känsla. Ja, det här är ticket. Det är väldigt gegga. Ja. Men vänta lite. En midd. Vems hatt är det där? Om jag sätter på med den, kommer jag vinna då kanske? Det här var ju kvalle. Ja. Okej, så. Okej, men jag vill ha 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja. Jag tror att vår profit börjar gå neråt sakta men säkert. Nej. Jag tror vi kan. Där var det. Ja, nu är vi hatten på här. Nej. Jag skulle trycka tack så mycket. Tack, detsamma. Fattas rabbar. Vi vill ändå inte ha det. On you, Adrian. Så! 1 till 30 då. Kom igen. Aja! Oj! Snyggt! Bra! Du väljer Adrian. Sportlund. Ja, du väljer sport, alltså det gör. Fan, jag levde på mig i... Tack så mycket! Jag levde på mig i gymnasiet kan jag säga. Det här är omöjligt. 380. Jag satt en 100, det är en på miljonen alltså. Jag hörde det innan. Fan vad dåligt. Kör en till. Vad är det vi vill, vilket ska man gå för? Som liksom känns enklast här. Vi vill ha cheese doodles. Jag vill du 50 alltså. Kingen. Ska vi köra? Jag var så dåligt så jag fick inte köra. Jag kör det här igen då. Jag fick en 100. Ja, vad säger vi? De här vann över oss, de här bollarna. Boostbågarna har fan vunnit över oss. Det var många försök på den här, men ingen vinst. Omöjligt. Det är riggat. Det här vill ju ha hjulet, för det här är liksom, här måste man vara duktig. Det är det. Det här är svårt. Vi vill gå på tur, det är där vi vinner. Det är sämre odds än gambling. Ska vi gibba hästar här då? Så jävlar. Kentucky Derby. V75 boys. Vad Jag ska vinna med det här. Yes! Jag är häst i Melba! Yes! Nej, det är så jävla bullshit. Du subbar! Ja, det blir en sub. Du vann i alla fall. Du vann tredje pris. Ja, tredje pris. Någonting vann vi. Oj, vad gulligt. Åh, jag kan vinna. Ja. Nej, nu ta dosan. Vadå noll? Hur fan kan jag noll? Samuel, jag tror du var bra på den. Men hur fan kan jag noll? Counter-Strike-grejer, kom igen. Hur fan? Jag skjuter rätt på, det är så noll. Fan, en bullseye alltså. Nej. Fan, jag på bra. Jag vill inte ha Samuel i pang-pang-grid. Nej. Jag ska då vinna Pringles nu. Jag låter Pringles. Kör du. Jag gillar det här. Jag gillar chips. Jag är en chipskille. Kör hårt. Snyggt. Då ska vi se. Blir någon vinst i år? Ja, men det blir det. Det kommer bli vinst här. Jo, det är omöjligt. Ja, men vi är inte klara där. Vi är inte klara. Vi kör samma igen. Yes. Alltså, trust the process här. Ja, snyggt. Ja, det här är GG. Och vad känner vi? Tredje gången gilt, eller? Ja,
Jag har spenderat mycket pengar på de här jävla hjulen. Ja, det är kul. Nu är det jag. Där ja. Där. Där är den. Nej. Jag går i. Det var applådera innan. Ja, jag rör mig härifrån. Skatt kommer tillbaka, ha det bra. 600 kronor, 640 kronor åt helvete. Jag säger, det är värre än blackjack. Men det är jävligt kul att trycka på knappen. Det är det. Alltså, det är roligt när det är en sån här stor röd knapp. Alltså vi... Ja, det är 7 brickor ni inte har tagit. Ja, vi har allt förutom 7 brickor. Alltså det är så jävla ont. Ja, men ska jag köpa en... Vi har 13 av 20. Nej, men det är kul att det är lite. Nej, vi lämnar en bricka bara. En bricka lämnar. Jag kan ta 6 brickor. Då har vi maximal otur. Någon, ni får välja vilken vi lämnar. Vi lämnar 20. Nej, det har blivit 22 gånger. Ja, vi lämnar 13. Otursnumret. Ja, det gör vi. Ja. Alltså, det är jävligt modigt att lämna en. Ja, det är det. Alla går in på den här. Nej, du kör. Okay. Är ni redo? Ja. Alla redo? Ja. Vi kommer att förlora. Okej, blir det 61 eller 60? Då drar vi här 61 eller 65. Då åker vi hem. Då åker vi hem. Men det är lugnt. Du, säg fan. Sade. Nej. Ja. Nej. Det är fan inte sant. Det är inte sant. Ett nummer ifrån. Alltså det är så dumt och onödigt. Fan vad det är. Nu går vi. De ska köra igen. Jävla torska. Kolla. Det är sista snöret. Får vi förlora? Jo. Malteser, sa jag. Alltså nej, jag grät. Alex, kör. Perfekt, tack så mycket. Det kommer inte bli någonting. Det är kört nu. 36 till 65. Ja, det är high. Är det tecken på att vi är klara? Vi är klara. Då har vi precis skrivit från Gröda Lund. En grej lärde mig idag. Det är att det kostar pengar att ha kul. Samtidigt. Så kostar det pengar att bli förbannad. Vi la över 3000 kronor här inne, om inte mer, 4000 kanske. Hade vi kul? Ja. Vann vi lite? Ja. Förlorade vi? Ja. Köpte åkbiljetter. Vi tänkte, nu kör vi den här nya Monster eller Insane de här liksom. Nej, då stängde de. Då blir man lite arg. Är det mitt fel? Ja, kanske. Har inte koll på klockan. Har några visa ord? Nej. Det var inte ett W. Det var ingen W från det här grundlundet den här gången. Ett enkel V kan ni få. Inte ett L, med tanke på att vi ändå har 3 vinster. Ja, just det. 4 med Adrians lilla fisk också. Så där får vi dela upp och äta upp. Nu kommer vår båt här. Hej på er. All right, vi har tagit oss hela vägen till Täby. Vi är utanför köttfabriken här. Det ser som att de har 2-årsjubileum. Och att det ska vara någon galen kossa här. Som bara har käkat choklad. Gå in och kolla här. Alltså nu mår jag bra. Nu mår jag bra som fan. Vad hände här då? Mycket kött. Käka chokladko, oxe, entrecote. Smakar den med choklad? Ja, man är god. Nej, jag skojar på dig. Borde till en T-Rex här. T-Rex-kryddan. Då vi vet på korven då. Har den? Kolla alla kryddor här. Jag försöker hitta T-Rex. Tänk om de har T-Rex fast annan brand. Vi ska få hem lite T-Rex. Vill du bara, alltså, T-Rex, yeah. Ja, nej. Jag äter det till allt. Alltså T-Rex är fucking nice. Alltså jag sa det bara, ska vi lägga T-Rex på kvargen kanske? Det är, man vet ju inte. Nej, alltså T-Rex är nice till allt. Det är som att jag vet vad det är, din krydda som är så jävla god alltså. Vill du ha kollat på lite kött? Jävlar. Vad är det här för något? Choklad-ko. Är det här choklad-ko? Ja. Så den här kossan har bara käkat, nej, den har käkat choklad och gräs? Ja, exakt. Så den är gräsbetad. Hur mycket choklad käkar de om dem? Jag tror att den har käkat 300 gram choklad om dagen. Men är det bra för kossan eller så här? Eller varför gör man så här för? Det får jag fast. Det där, kilopriset. Den ligger på 1200, beroende på vilken det är. Vad är det här för något då? Ja, det är choklad. Ja, hamburgare. Ja, jävla chokladhamburgare. Chokladhamburgare, fuck vad nice. 251 kals på 100 g. Ska du smälla på köttet nu? Vi ska smälla på köttet nu. Det är chokladkosan. Det är chokladkosan. Jag förväntar mig att jag ska smaka choklad. Ja. Ja. Den har ju den undertonen liksom. Ja, inviger du grillen nu? Vi inviger grillen också. Den är helt ny. Den är helt ny. Det är varmt. Det är varmt.
Det är jävligt varmt. Det är därför jag står med handen här uppe istället. Vill du ha den här ljudeffekten nu? Ja, det är ljud. Det är ljud. Kul är det och det är varmt. Det är jävligt varmt. Det kan bli bra. Jag tar en kantbit bara för att... Jaha, okej då. Vad vill man? Där har vi ryggbiffen. Ja. Kotten kommer här. Jag testar den här rackan. Smakar lite Marabou. Ja. Nej. Ja, det är jävligt gott. Och jäklar. Det var gott. Det var riktigt gott. Som sagt, inte lika marmorerat liksom. Inte lika insprängt, men fortfarande... Nej. Och det är det liksom. Folk har fått dille på det här med att det ska vara hur mycket fett som helst. Nej. Mm. Ja, kingen, ja. Helt en ostburgare. Okej, men... Ja, eller i all enkelhet. Det är ju liksom, det är ju chokoköttet och så är det lagrad cheddarost från Vädergårdsmejeri. Så lätt är det inte. Så lätt är det inte, nej. Men det är ingen dressing. Det är ingen dressing. Det är bara en ren jävla burgare nu. Ost och kött. Och bröd. Ja, det är tre grejer liksom. Ja. Det behövs inte mer. Det är bara jag som ska äta, eller? Det är bara du som ska käka. Ja, du, vet du vad? Jag ska. Det här tunnar lite. Okej. Vilka jävla puckar. Wow. Det här var då den saftigaste början jag käkat. 3, 2, 1. Det här var trevligt, hörru. Det var lite trevligt, va? Det var lite trevligt. Wow. Kolla det här. Juicy. Då snackar jag inte om en juicy breeze utan en hamburgare. Det kan jag. Det här är alltså chokladköttet vi käkar nu. På en hamburgare. Missade jag. Den kom nu, så det är det. Men det är inte choklad, eller? Det vågar inte jag svara på, faktiskt. Prova. Jävlar, vad det här var saftigt och gott. Vad jävlar. Den här var schysst. Den här var riktigt schysst. Vi ska bygga en liten takeaway-låda på lite schyssta grejer. De sagt, jag har en vecka kvar på dieten, typ 6 dagar. Så fort det är klar, då ska jag må bra till mig. Och jag måste förbereda mig. Så vi är ju på köttbordet. Och här har de ju väldigt, väldigt bra grejer. Schyssta korvar. Jag tänker att jag ska ta den här då. Lammkorven med parmesan. Sen vill jag även ha den här. Jalapeno cheese bomb. Det låter trevligt. Sen har vi också en glänkorv. Oxkorv och bacon. Det låter trevligt. Kanske att jag kör en chorizo också. Så det är det. Och sen ska vi hämta lite finsk ryggbiff också. Och lite chokladkossa i tanken. Oj. Alltså det här är... Kolla på den här godispåsen. Det här är... Ja, men jag tackar och jag bockar alltså. Tack som fan, Det här blir riktigt trevligt. Förlåt. Yes. Tack som fan, ha det bra. Tja. Good fucking morning people. Det är en ny dag, det är nya möjligheter. Vi är på kontoret och... Jag har en påse med en jäkla massa grejer, massa pizzagrejer. Ni kanske undrar vad jag ska göra. Ska jag till stan idag, till Drottninggatan. För jag ska göra en grej med power. Och det är en rätt rolig grej ändå. Så det kommer vara då 2 random personer från, som går på gatan helt enkelt. Ska jag bara stanna och säga tja, vill ni vara med och baka en pizza. Så det kommer vara 2 pizzaugnar. Så de kommer få baka en varsin pizza. Jag har köpt lite olika ingredienser. Och den som gör den godaste pizzan kommer vinna en pizzaugn helt enkelt. Så har vi här skärbräda, kniv och en jäkla massa ingredienser. Pizzadeg of course. Jag kommer inte filma det här till den här videon utan det här kommer komma upp på TikTok. Ni kan kolla på min TikTok som vet vad det är. Jag gör inte jättemycket TikTok men jag ska försöka bara göra lite mer. Så kolla in den här videon när vi ser hur det blev. Så det kommer bli jävligt kul. Så det är egentligen det vi ska göra nu. Idag är det ju den 30 maj vilket betyder att imorgon är dieten över. Det ska bli så jävla intressant. Jag börjar käka kolhydraterna också. Jag körde lite ris och köttfärs förut hemma. Riktigt nice. Klippte mig förut också by the way. Trevligt, lite kortare nu. Nice. Nya soffan är på plats. Den här blev jag riktigt nöjd med. Förut var ju off-cam-soffan, den är såld.
Där bordet var lite för stort. Nu kanske ni tycker att ja, men du borde ha kollat ut måtten innan du beställde. Ja, det borde jag verkligen ha gjort. Postersen är uppe också från Merch Sweden. Riktigt nice. Så de är jävligt feta. Den här har ju Adrian gjort. Den här har Arxel gjort. Den har Adrian gjort. Och den här har Adrian gjort. Den här har jag original utav hemma faktiskt. Sen har vi gardinerna. Theo satt upp en gardin igår. Ska upp lite fler. Det är typ det som har skett egentligen. Sen ska jag visa också där nere i garagedelen också. En jävligt fet grej som kommer ske snart. Jag ska visa er. Tjena! Hej! Hej! Precis. Ja. Aha! Nej! Åt han en triple cheese? Triple cheese och en till koffeindricka. Så jag skiter i detta. Alltså jag orkar inte. Ja, det är så. Det går inte. King, nej, det, alltså det är en halv dag kvar. Ja, men jag pallar inte. Åt han en triple cheese? Ja, det är det. Och jag har klippt mig. Ja, jävlar. Ett halvår senare. Jävla stiligt. Ja. Kan vi bara så här, vi skojar liksom. Det var ingen triple cheese. Det var ingen triple cheese. Men jag har en triple cheese. Magen är kurva. Men en till Baruba är det? Ja, men det är faktiskt från en i mossa. Okej. Okay. Alltså man vill ju bara... Dofta. Alltså det luktar ju slisk och slask och king och ding alltså. Fan vad king och ding det luktar. King och ding. Ja men mycket king och ding. En jävligt fet grej på G här. Här då. Alltså speak har vi då en fotostudio. Här kan man då ner en duk. Jag tror vi har grå, svart och vit va. Så här blir det mycket liksom typ så här, ta bilder till thumbnails och sånt där. Så det kommer bli jävligt fett. Uppdatera det gamet lite grann. Men sen, om vad blir det, jag tror det är 10 veckor ungefär, då kommer det komma ett gym hit. Då flyttas det här. Då flyttas det här. Exakt. Till andra sidan. Så det kommer vara typ 20 kvadratmeter kommer jag ha här ungefär. Så typ hela vägen därifrån, typ hit tänker jag. Typ, ja. Ja men typ, jag har specialbeställt en bänkpress som är VTH-brandad. Ett hantelställ som är VTH-brandad. Alltså det kommer bli så fucking nice. Jag vill inte visa er några bilder och så vidare för ni ska få se när jag kommer hit. Sen skaffa gymgolv slash gymmattor så man kan slänga vikterna. Kommer skaffa, sätta en stor nice spegel på väggen här. Tillsammans med det så ska vi göra någon typ av King Kong lösning till er. Att det är så att vi har någon så här, det räcker typ kanske bara med en liten gladlampa eller någonting. Så det ska vara lightning. Ja, det ska vara sjuk jävla lightning här. Det kommer bli fett som fan alltså. Ska vi avsluta videon med det och visa hur 940 låter. Alltså det här är ju, berätta vad som hände med den Teodor. Jag skulle fixa typ någonting på den. Hissa upp bilen. Skulle köra ut den. Då... På den här då? När den åker ner så ramlar avgasröret ner. Jag gasar ut. Händer ingenting, då har den fastnat här. Ja, det var där den fastnade. Ja, så hela skiten åkte med bak jättelångt. Och nu har den blivit framskjuten igen av någon anledning. Så den låter. Vad är det som ramlar av då? Den här. Ja, det var den här. Den med den, vi träffade en som du köpte den av. Ja. Så det här var för stort för avgasröret som är kvar på, på bilen. Det positiva nu är att bilen låter lite mer, den låter ju mer än vad Haparanda 7-färsen gjorde. Alltså det här är för mycket, lyssna på det här. Det är det, den startar inte alltid för den tjuvar ström för någonting. Men vi får kolla nu. Fy vad varmt det är inne. Alltså det luktar så mycket raggare här inne, det är helt sjukt. Ja, och det kommer ut genom... Man får det liksom här ute också. Eller hur? Ja. Det är som en vind som bara... Bilbatteriet dör direkt den här för den tjuvas ström från någonting. Och det är inte stereon. Det är någonting annat. Jag vet inte vad det är. Du ska parka in den på vår parkeringsplats som har varit upptagen i typ 3 veckor. Det låter ju högt, det gör den. Ja men alltså, vet du vad, jag tycker den låter lagom. Alltså, jag tror det finns det finns någonting mer vi kan göra. Så låter den lite till. Ja, det är fan inte okej. Den luktar raggare och låter något extremt. Så ja, med det sagt gott folk så säger vi tack och adjö för den här videon. Nästa video kommer vara förmodligen då Death Revealen, tror jag. Det ska bli jävligt kul och vi ser vad jag har gjort. Under 10 veckors tid, Adrian har också varit med och kört, jävligt kul. Det ska bli jävligt nice hur vi ser. Ska jag berätta lite tips och tricks, vad jag har gjort och så vidare. Och sen kommer lite andra videos. Imorgon drar jag till Göteborg. Ska filma en video med Simon Kaffe och JLC. Kommer upp på kanalen lite senare, kommer också bli jävligt fett.
Så det är mycket kul som händer framöver. Sen är Dreamhack Summer, det är midsommar, det är allt möjligt och allt ska filmas. Det kommer bli grymt där nu. Vi har mycket grejer framför oss nu. Mycket roligt, sommar, sol, kanden. Tack för att ni har kollat. Ha det så bra. Tjena!